Ska vi förbi den månaden? Kanske inte bli ensamma där.
Man ser vad de har för kläder på sig på segelbåten här. Liksom.
går bra det här. Ja, verkligen. Oj. Det är skutt, det är två stycken. Två stycken. Det är inte skutta. Thank you.
tog en bil slut på Kefalonia. Nu kan du köra. Eller vad? Vai un par ένα τοπικό πρώτο άμα είσαι έλα ρε φίλε μπορεί να έχουν καμία σύστηση ο Κώστας συνεννοηθεί τον Κώστα πήρα ένα τηλέφωνο την ώρα που σχόλαγα.
Justera bandet för att hålla masken på plats. Ta först på din egen mask, hjälp sedan andra. Thank you.